Hej och välkomna! Nu står vi här tillsammans med Urban Nilsson. Och vi ska lite allmänt prata om skidor, vallning, strukturer och olika saker. Men först tänker jag att du får presentera dig lite närmare, vad du har gjort i ditt liv och lite sådär. Vad jag har gjort i livet, Ja, precis. ja. Urban Nilsson heter jag. Just nu jobbar jag som marknadschef på Rossignol i Skandinavien. Mitt bakgrund är egentligen längdskidor. Jag har åkt skidor sedan jag var en liten kille, född och uppvuxen i Norrbotten. Varit aktiv själv. Efter min aktiva karriär så har jag brunnit för skidor och fått äran att jobba med svenska skidlandslaget. Först som vallare och sen som vallachef under ja, många år då. Slutar 2019. Tack för presentationen. Vi ska ju lite grann gå in och prata lite allmänt som sagt var om skidor. Vad är viktigt? För vi ska ju prata vallning och vi ska prata strukturer. Men nummer ett, vad är viktigt? Vi måste ju ha en skida och för att kunna valla den och göra den i ordning så behöver vi göra vissa saker. Eller skidan behöver se ut på ett visst sätt. Vad är viktigt just med själva skidan? Att det blir rätt? Nej, men det här handlar ju, så här är det på landslagsnivå, så här är det ju när man kommer in. När jag håller lite föreläsning så pratar jag alltid att man måste gå till en välsorterad butik, köpa en skida som är anpassad för dig. Skidans egenskap är absolut det viktigaste. Man kan aldrig valla en dålig skida bra, man kan aldrig slipa en dålig skida bra. Så skidan är ju nummer ett. Det är det man måste lägga krut på. Jo, det har ju med spann och allt det här att göra, liksom att det är ju Precis, nummer ett, som du precis. säger. Viktlängd, teknik, ja, många bitar som faller in för att få den optimala skidan för en De här själv då. frågorna ställer vi ju till kunder när ni kommer in i butiken eller ni måste skriva in det på vår webb. Det är ju Såklart. förutsättningen för att vi ska kunna gå vidare med att ni ska kunna ha en bra upplevelse då. När vi kommer dit, när vi har löst det här problemet, alltså det finns ju många olika varianter. Vi har ju skin, vi har vallningsbart, vi har skate, men vi har ju ett bilag under vi måste på något sätt få till så att det glider. Vad är det första vi gör när vi får skidan i handen som kund? Vi kan ju ha gjort någonting med den, men vad tycker du man ska göra nummer ett med en skida när den är ny? Nej, men när man får en ny skida så ska man ju slipa skidan. Man säger att man slipar. Vad är slip egentligen då? Jo, man lägger in olika strukturer under skidan. Och det handlar om att få in luft om det är kallt ute. Eller transportera bort vatten när det är varmt ute. Och det är ju att minska friktionen. Sen lägger man på nästa steg då med lite handstrukturer, vallar med mera. De här maskinerna jobbar vi ju med. Vi har ju Tasaris maskiner. Vi har två stycken, en planare i och en som vi lägger struktur. Hur är det med att fräscha upp en gammal skida? Liksom, hur viktigt är det gällande slip och strukturer? Nej, men strukturen är ju, förutom skidans egenskap, det viktigaste. Blir den nött, att man har vallat den mycket eller den har blivit nött på grund av att man kanske åkt på en sten eller sämre förhållanden, då ska man såklart slipa om skidan. Man kan slipa om skidan varje år. Man kan slipa om skidan 7-8 gånger beroende på hur mycket belag man måste ta varje gång man slipar om dem. Men det går att slipa en skida många gånger. Och det är som sagt vad vi gör ju detta jättemycket och man ser ju en jättebra effekt av att slipa skidan givetvis. Ja, absolut. Om vi fortsätter lite på strukturerna utan att nörda ner oss för mycket på olika strukturer, för det kan ju ta som vi sagt, det kan ju ta hur lång tid som helst. Men förklaringen för att vilken struktur man använder när det är kallt och varmt, för det tror jag många undrar, är det liksom samma struktur man använder när det är kallt eller när det är varmt, eller hur ser det ut där? Nej, men det är ju, här finns det en uppsjö olika strukturer och mycket handlar om vilken grundstruktur eller vilken slip man har då från första början. Ni slipar säkert skidor för kallföre och för varmföre och universal. Man kan välja lite olika där. Nästa steg när man har det som man också kan minska friktionen, det är någonting som man kallar för handstruktur. Det här är ännu viktigare nu när vi har plockat bort vissa egenskaper i vallerna då, som vi pratar om flor, som är jättebra för att vi värnar ju om naturen såklart. Och det man kan göra då, det är att man drar raka skärande strukturer. En bassstruktur finns olika instrument för. Eller så har man en tryckande struktur. Skillnaden mellan de här två är att de präglar in lite olika. En tryckande reser sig upp, snällare mot skidan, kanske inte håller hela Vasaloppet om man ska åka så, men kortare distanser, halvvasan och så vidare. Skärande, då gör man rejäla spår för att transportera bort vatten då, om det är varmt. Och så finns det lite andra om man vill ha in mer luft då.
Ja, och som sagt, och där finns det ju väldigt mycket varianter och det kommer ju säkert vi gå in på lite närmare någon gång i framtiden. förhoppningsvis. Mm. Men vi var ju inne på det här med flår och inte flår just nu då. Mm. Vi har ju ett flårförbud och det har vi haft ett antal år. Vi har varit flårfria i väldigt många år. Vad är skillnaden egentligen och gör man någon skillnad i vallningen förhållandevis som det var när det var flår och nu när det är flårfritt, eller hur ser det ut? I vallningen kanske man, ja, man måste ju givetvis använda sig av produkter som inte har flår. Och flår gör ju att man får en mindre hydrofobisk, det är vattenavstötande och även lite smutsavstötande. Vad det flåret var den stora egenskapen egentligen. Och då jobbar man ännu mer med de här strukturerna som vi alldeles nyss har gått igenom. Men det här gör ju att marknaden har vuxit. Det finns jättemycket bra flårfria alternativ. Alla märken har lite olika. Man jobbar väldigt mycket med vätskor idag som är både lätt att jobba med, lätt att sätta på skidan. Och där kommer man väldigt, väldigt långt kontra ett fast paraffin då. Där man måste ha ett vallajärn, vallaställ och så vidare. Så ingångsåkaren som ska åka Vasaloppet eller träna och det, så jobbar mycket med vätskor. Och då kan man ju säga att vallningen har ju egentligen tagit ett steg framåt kan man säga. För det har ju blivit lite lättare för våra kunder att valla sina skidor. Mm. Vi får ju väldigt mycket frågor på... när man åkt på sin skida ett tag så kommer man in och säger, men nu har jag får inte glid på mina skidor. Alla har ju inte koll på vad behöver jag göra när skidan inte glider. Och där har vi ju lite grann som vi pratat om på under Vasaloppet, att man fokuserar ju väldigt mycket på fästdelen och framförallt skin och det här. Men vad behöver man göra med skidan dagligen, inte dagligen men veckovis om man åker en del skidor? Man behöver ju givetvis göra något med det. Men man måste ju ta hand om sina skidor. Ju mer man tar hand om sina skidor, ju bättre mår de och ju bättre glid kommer man ha. Och idag just när man har varit och åkt kanske på ett konstsnöspår och så vidare, man tar skidan, borstar rent den med en stålborste, rengör den och lägger på en flytande paraffin igen. Låter det ligga på skidan tills man ska träna nästa gång. Tar man fram bara en vanlig nylonborste, borstar och så tränar. Men det här är också någonting som många diskuterar ganska mycket. För vi pratar mycket om slip, struktur och så vidare. Borsta skidan så mycket det bara går. För vi måste få fram den här strukturen. Det är det som gör att man minskar friktionen. Inte bara vallan. Man tror att man borstar bort vallan, men det gör man inte. Den finns där inne i skidan. Den ligger ju liksom, vallan blockerar ju strukturen lite grann. Och då behöver man ju borsta ur den för att få fram strukturen givetvis. Absolut. Man pratar ju också, jag vet inte om vi är inne på det här nu, men rengöring av belag och reningen av framförallt skinnhudarna. Mm. För vi säljer ju mycket skinn idag och vikten av att ha, det är ju ingen vallningsfri skida när vi pratar skinn. Så vikten av rengöring av skinnhuden och impregnering av den är ju någonting man behöver göra givetvis. Absolut, drar skinnet åt sig när man har åkt och tagit smuts, då slutar det ge fästegenskaper och blir sämre glid. Så det här måste man göra med att man rengör skinnet. Och man behandlar skinnet för nytt. Kanske inte dagligen då, som vi pratar om glidytorna. Men att man gör det med jämna mellanrum. Då kommer då ju skinnet hålla mycket bättre innan man, om man då åker så mycket som man måste byta ut. Och där man ser ju lite på skinnet när det börjar bli smutsigt. Eller så funkar ju inte skidan och då behöver man göra detta då givetvis. Ja, absolut. Ja. Mm. Mycket kul att prata om givetvis, och vi kan ju hålla på med det här som sagt var väldigt mycket. Vi har ju inte pratat om fästvallning egentligen. Nej. Vi pratar ju lite så. Hur komplicerat egentligen är det med fästvallning? För vi vill ju också att kunden ska få en rolig upplevelse liksom när man ut och åker. Att man ska kunna åka med en vallningsbar skida och sen kunna valla den själv. Mm. Hur svårt är det med vallningen, burkvallningen eller klistervallningen idag? Nej, men här har det ju blivit, och kanske mitt fel som jobbar i landslagen när man visar lastbilen och tusentals vallor som man hade. Nej, men för att få en fin upplevelse så handlar det om att ha tre burkvallor för olika minusgrader, och man kanske har 2-3 klister. Mer behöver man inte i sin vallalåda för att ha en fin upplevelse för träning eller typ Vasaloppet. Och här tycker jag man ska gå in på olika klipp och se hur enkelt det är att valla. Men man vallar ofta i 2 steg. En grundvalla och den aktuella vallan för dagen. Ett grundklister och det aktuella klistret för dagen kommer man jättelångt. Ja, men det är ju nog skönt att höra för de som ändå vill gå på en vallningsbar skida att inte det är så himla svårt, och man behöver inte köpa ihjäl sig på produkter så. Nej, absolut inte, och har man åkt skinn ett tag, ta nästa kliv. Prova en vallningsbar skida, för du kommer ju få en
ytterligare en upplevelse. En upplevelse till. Det är ju otroligt roligt att åka. Nu har vi ju pratat en stund. Mm. Är det något mer sådär som du känner att man behöver förmedla till, till våra kunder gällande det vi har pratat om? Eller känner vi oss någorlunda färdiga, tror du? Nej, men färdiga. Vi kan prata många dagar om det här. Jag kan ju nörda ner mig. Men jag säger än en gång, man komplicerar det mer än vad man tror. Ja. Enkelheten, om man gör bort sig eller bommar med någonting, då gör man det svårare än vad det är. Utan det vi pratar lite grann, det här vallningsbart. Titta på burken, vilket ändamål är den till, och likadant på glidvallarna, så kommer ni lyckas. Superbra, ha en riktigt bra skidvinter. Ja, vi säger tack så mycket till Urban för den informationen vi har fått. Den här filmen kommer ni givetvis att kunna titta vidare på flera gånger, hoppas vi. Välkomna in och ställ frågor på vår kundsupport eller kontakta oss via telefon, så kommer vi att hjälpa er med det mesta. Ha det gött. Kör hårt. Tackar.